Jag sprang på Jesper Olas i omklädningsrum och vad fin du är idag, Jesper. Tack ska du ha. Berätta lite, vad var det som hände där i Ängelholm igår? Vad hände egentligen? Jag har inte sett det själv på video efteråt, men jag fick en hög klubba precis under ögat. Så vi klev av och fick tog som hand om en läkare som sydde ihop det då, men efter vi hade sytt så kunde inte se någonting på ögat, för det var så igensvullet. Han ser inte ihop ögat nu, utan det var... Nej, precis. Utan jag har ju klarat ögat med ungefär en centimeter där, så det är jag jäkligt glad för. Men det gick inte att spela vidare igår, för det svunnade upp så pass mycket. Vad kände du? Det måste ha gjort riktigt ont där. Vart du skraj i situationen eller vad? Nej då, det väl... ont gjorde det väl egentligen inte. Det man blir mest rädd för det är att... man blev se så suddigt direkt på det, och då undrar man om något som hänt med själva ögat. Men direkt jag fick veta det, att det inte var det, så var det lugnt då. Smärtan är, det är ingen fara så. Ja, men som sagt, eftersom jag inte såg något så gick inte att spela vidare. Hur länge blir du borta från spel nu? Ja, det är väl match imorgon, så det hoppas jag att man kan vara med. Du ska spela mot Örebro menar du? Ja, jag tänkte det. Nej, men vi får väl prata med läkarna. Jag har inte träffat våra läkare än, så de får väl titta på det. Men för att vara nedsvullnad när jag ser någonting, då vill jag ju definitivt ha med. Det ska jag inte se som något problem.